ut så kunde vi se bilden. Ja, ja, vi har precis anlänt i vårt fashionabla hotellrum. Ja. Vi har våningssängar. Vi har dubbla våningssängar. Precis, vilken, vi har inte bestämt den. Vilken säng vill du ha? Jag känner ju spontant att jag kan ju alltid ringa lite. Vi kan i alla fall hållas på varsin sida. Ja, men det var det jag tänkte. Vilken sida vill du ha? Vill du ha vänster eller höger sida? Så det var inte mycket som skilde dem. Det är ett skynke här liksom som man kan... Ja, du tänker att vi kanske ska dela istället en sover upp och en sover ner. Ja, men kanske blir lite kors och tvärs. Diagonalt. Ja. För att maximera liksom. Man vill ju inte ligga här inne och så hör man ett välbekant ljud som börjar liksom fladdra i gardinen. Nej, det vill man faktiskt inte göra. Jaha. Nej, men här ser jag. Så det här kan ju bli intressant mitt i natten någon gång när man har druckit handbollsaft också, tänker jag. Vi har designad lampa. Nej, det har vi. Ja. Med tyg i. Känns brandsäkert. Ja, det finns eluttag och USB-uttag bredvid sängarna. Ja. Visst, fancy. Visst. Men vad säger du? Första intrycket av Los Angeles så här. Du har varit i landet i en hel timme eller så. Vi åkte igenom intressanta områden på vägen hit kan man säga. Där det var människor som gjorde intressanta saker på gatan. Det är lite Los Angeles. Så, men där vi är nu är ju riktigt nice. Så det här hotellet vet inte riktigt. Det bara ligger här och verkar jättebra. Ja, verkar mysigt. Och, ja. Han var jättetrevlig han i... lobbyn. Skyskrapor. Nu ska vi egentligen, vi har precis kommit hit, vi ska ju liksom packa upp våra grejer, packa om väskorna, dra direkt till EA Live. Ni där hemma kollar på presskonferensen, men då satt vi på flyget. Ja. Vi har försökt läsa i kapp i allmänhet på skakig 4G, eller i efterhand med den, på skakig 4G. Mm. Vad som händer och inte händer. Kontentan verkar vara BF, typ. Ja, M5. Ja, men jättemånga som kollar på livestreamen, kul. Ja, jätteroligt. Jocke Gurra körde hjärnet. Visst. Så att, ja. Jag tror vi håller.